Okej, nu fungerar den förbaskade kameran. Den jävlas med mig här. Men vi har kommit ut på sjön. Dag 2. Let's go. Bara står här vid grund. Kastar lite. Lenny letar lite. Fisk. Ingen storm riktigt än. Regnet har lagt ner. Jag öppnar upp lite på himlen här. Riktigt fint just nu. Jag hoppas att det kan hålla sig lite så idag. Det har varit jäkligt kul. Slippa storm, men ja. Det får vi se. Ser ni några fiskar där? Inget stort. Inget stort. Hej. Jag sitter första lilla av rätt sort idag. Lenny, jag plockar borre. Ja. Lite var den. Där ja, där har vi för fisken. Gött. Den här vill jag inte tappa nu. Måste vi för fasen få upp den här veckan. Ja, jag tror det. Naha, är det det? Jag blev fan trött om det är jädda, men jag tror att det är, jag hoppas på en jävligt stor abborre med. Oh, det är en riktigt fin borre. Oh, jävlar vilken borre. Wow! Wow! Yes! Fy fan! Vilken jävla kluns! Yeah! Nu snackar vi! Nu snackar vi! Monster! Oh, kolla den! Redig baddare! Och det är på nedden. X-zone. Åh, den är slämmig. Slämmig rackare faktiskt. Kolla skadan där bak. Vad gör det? Ja, någon som har varit på den och grejat där. Ah, bra fisk. Ja. Det är helgens största. Ja, 48 tror jag. Vi ska se sen. Bam, bam. Ja, ser inte ni mig bakom den här stora fisken utan så är det. Vi sumpar den lite. Fan vad gött. Vad skönt. Jag står här och fifflar med massa annat. Jag skulle kolla lite nya beten. Bara stå och höll i spöet. Nedden låg på botten där. Och så lyfte jag till och så bara... Ja, spöböj. Gött. Fett nice. Markering ligger. Äntligen. Det var skönt. Det var en riktigt trög dag igår för mig. Men med den här starten så är man ju allt... Du, ja, då är det bortblåst. Skitdagen där. Oh ja. Nice, nice. Oh, länta hugg. Hoppas det är en borre nu. Ja, det hade varit jävla grymt. Det tror jag knappt, men... Det jävla var den... Jo, det är det. Det är det. Det är borre. Det är borre för fan. Yes. Yeah! Mission complete! Oh yeah! Bra! Du klarade Andreas sin challenge här. Oh yeah! 240 plusare, ja. Tackar, tackar. Den tar på Angler's Choice Flapping Craw. Riktigt fin. Ja men, ska vi ta snabbt mått här och se vad vi har. En 45 här då, ja. Så det är bra. Ja. Ska väl den få simma tillbaks med. Gött. Nice. Bam. Okej, gött. Woo! Bra. Uppdrag slutfört. Ja. 240 plusare där. Det var visst valfritt bete. Det var inte att jag behövde välja ett bete då. Utan man kunde bara köra. Ja, det var bara att jag skulle ta 240 plusare. Så det är klart. Kör vi vidare och tar en till. Där ja, där. Nu har jag. Ett. En där med. Nå, craw. Flapping craw. Där var en till, bakom. Bra. Ta den.
Let me cry det igen. Okej, okay. Det går bättre idag än vad det gjorde igår. Och det är Angler Choice Flapping Craw från Borre-butiken som gör det igen. Ah, riktigt het nu ju. Gött. Oh, det är gött det är det. 2.47 och 1.45 har jag dratt idag. Fan, så mycket bättre igår än igår. Oh, det är så jävla kul när det väl hugger på. Det är vi förtjänta av sen igår. Jag hade en riktigt jobbig dag. Bra, Lenta! Lenta med Börre! Oh yeah! Oh, gött! Gött, gött! Här har vi två skitfina ekorn. Ja, de ser ni ju där. Och nu ska vi se om Lenny kommer hela vägen fram. Lite kort. Nu ser min kommer ner där rätt ovanför dem. Nu ska vi hoppas att de vaknar till här. De är sugna. Där satt den, ja. Git. Och det är... Jag vet inte, är det borre så är det ju skitfin borre. Men det är frågan om det är det. Eller om det är två gäddor som var ute där. Jag tror att det är gäddor. Ja, men det var det. Men det är ju så det ser ut när man fiskar abborre också. För den delen. Och där kommer gäddan upp då. Men det är så det ser ut. I bästa fall hade det varit abborre också. Där har vi finborre. Där har vi gött stim. Jo, fasen, de är nog bra. Det här är bra borre, det är med. Kom igen då. Come on, come on, come on. Yes, it's a very, very nice perch. Thanks. Se om du kan ta. Very nice. Adrenaline, eller Angler Choice Flapping Craw. Gör det igen. Åh, Lenny har fisk! Var den? Är det? Borre? Är det borre? Kom igen, var stor. Borre! In under båten! Oh yeah! Yeah! Woohoo! Där ja, fan vad nice. Dubbelborre i båten, äntligen. Skönt. Fan vad gött. Hoha. Yes, nu har det börjat lossna lite. Fan vad roligt det är. Och det är vi väl förtjänt av idag. Vi hade en sån trögis dag igår. Nu vill man typ inte ens åka in och äta, men det behöver vi göra om ett tag här. Så att man... håller sig glad. Och det är adrenaline bag på den. Jajamän. Snyggt. Gött. Nice. Riktigt fin. Ska de få simma åt där. Riktigt gott. Snabb. Nej. Jävla hålla. Ja. Ska du simma efter din kompis nu då? Kom igen. Vänd ner. Okej, okay, bam. Nej, ska vi bara leta oss inåt där till våra campsite? Yeah. Make some food. Vi behöver recensera en öl också, tror jag. Det måste vi nog göra. Ja. Ja, det är lite matlagning här. Pasta och champignonsås blir det. Men nu kommer vi till det som ni säkert har väntat på skitlänge. Och vi ska ta och recensera en liten öl till här. Vi tar en sån här Budvar, gör vi. Tjeckisk lager. Har du den? Ja. En tjeckisk lager? Ja, och då ska vi se här. Nu ska vi se, det här kan bli svårt då när man inte riktigt hör för att det blåser så mycket. Ja. Men pyset då? Ja, men den är bra. Den är bra. Riktigt bra. Skumningen, den var ju inte så jättebra. Alltså? Min skummar inte alls. Ja, min skummar är ja, okej, men han har skakat sina. Ja. Lukten? Ja, luktar gott. Ja, det gör den verkligen. Och smaken. Ja. Mycket bra tycker jag. Det tycker jag med. Ganska mild i smaken. Ja, ja men det är bra. Budvar. 8-10. Tack.
Det är bra höjd på den med. Bra höjd, ja. Höjden på 10-10. Ja. Då tar vi en skopa smör. Ja, av med dig. Flyger det snart till mig. Ja. Så. Ska jag fram med champinjonerna. Champinjonerna, ja. Det doftar gott. Alltså. Oj, oj, oj. Ja, ser bra ut, va? Om ni gärna vill ta en liten smakbit, förstår jag. Men det får ni inte. Ska jag ha i lite grädde, timjan, salt, peppar. Mm. Okej, då är lunchen inmundigad och vi är redo för en eftermiddag kväll på sjön här nu då. Vi ser att här är regn runt om oss och vi hoppas att de missar oss, de skurarna som är här, men ja, det, det lär de väl knappast göra. Ja, så jävligt mörkt ut. Skulle ju inte vara något regn, säger de, men ja, så är det. Man kan inte styra vädret, men vi kan styra båten dit vi ska. Jag har fått på gädda här igen. En stor eller? En stor eller? Ja, det är kul när det skriker i grejerna. Ja, visst är det. Åh, ja, yeah! Okej, Pikely Doo den. 95 nästan. Där omkring, ja. Ungefär. Riktigt fin. Väldigt fin färg. Ja. Ja, det är gött. Okej. Okej. Ja, fel art, men ändå lite kul. Ja, för fan. Ja, fel och fel art. Jag menar, vi har ju med oss gäddgrejer, så... Ja. Den tog ju dock på borreprylar, men ja, ja. Det är en kul fight. En fin fisk. Var det. Ja, vi kommer fram till två grundtoppar vi har parkerat oss mellan här. Ta ett par kast här för... Skojskull. Nu har vi letat en jäkla bit här med livskåpet, men vi hittar inte några abborrar. Så nu tar vi och kastar lite här. Mycket betestim, mycket struktur, bra djup runt om. Jag vet, nej, jag vet inte. Men innan, jag har varit på de här spotsen innan också och testat de gångerna jag har varit här. Och det har varit småabborre, där var ett litet pet. Där var en till. Aj! Där är småabborre. Oh, där har vi. Här har jag en liten borre här. Yeah! Men det är lite kul. Vi har, det är ju jakten efter storborren vi är här för, men fasen. Nu har vi inte stött på någon på... sen efter maten så tar vi och fiskar lite på såna här. Lite mindre, men... Också väldigt roliga abborrar. Vanlig kedjig på det. Ja. Inget skryt om, men ändå lite kul, så vi ska ta kanske ta ett par till, får vi se. Det är som sagt inte därför vi är här egentligen, men vad fan så. Det här är ju roligt i med. Det är kul. Så vi fiskar på. Vi är väl, vi är inte långt ifrån där jag fick första 47an idag. Men. Så här ska väl förhoppningsvis finnas lite större fisk i närheten. Där var, hade jag en på, eller har en på. Det är inget, nej, inget superstort. Men det är en fisk. Vad tog den på? Den tog på vibrationsbete. Okej. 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 Yes. Det är positivt. Ja. Så det är inget sån där skitstort monster, men... Au! Det är kul med lite fisk i alla fall. Ja. Så kan de se ut också.
Oh, där satt den till. Oj, oj, oj. Yeah, on fire. Oh yeah. Nej. Det är en bättre borre. Det är en bättre borre, ja. För fan. Jag kan ta den själv. What does the fuck say? Zim, dum, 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 dum. Och Lenny. Ja, ja. Ja, men Lenny. Vad gör du? Det är de här vibrationsbetare. Eller de här hela stället. Ja. Vilken vibrationsbetare det ska vara. Har du inte hört det? Jag lovar och svär. Idag. Jag får ner kameran. Så kanske det ser ut som det är väldigt roligt. Riktigt så dålig hjälp, men jag lyckas inte idag alls. Nej, men det är inte din dag idag. Den var ju... Ja. Tada, kolla där. Den är grann. De gillar vi. Kanske? 41. En 41 där, riktigt fin. Ja, simma tillbaks. Nej. Här har vi ju riktigt kul ställe att fiska på ju. Ja. Där man inte behöver liveskapa dem eller någonting, utan man bara står och kastar in. Det är inget grund, men vi har en djuphåla utanför. Vi står på 6,5 meter djup har vi här. Nu ska det upp till... Fasen går upp till. Ja, 4 meter där borta och en jäkla massa baitfish. Så ett riktigt bra ställe för abborren hänga på tydligen. Och de gillar min vibrationsbete. Ja, då har vi kommit land här. Hej. Men stopp. Stopp it. Stanna här för fan. Ja, jag har kommit land. Vi måste byta batteri så det blir lite mek. Ja. Men då är det också dags för en liten en ny öl. Vi ska sätta betyg på. Tänker jag Bron Lager ekologisk. Det vet jag inte om det blir plus på det ens. Priset. Ja, bra, bra pris. Skumningen, alldeles lagom. Ja, lukt. Perfekt. Åh, oh, jävlar. Ja, luktar gott. Ja. Ja. Smak. Oh. Jo, men den var bra. Den var god. Det var den. Ja. Det är svårt att komma högre än 8. Ja. Den får nog en 8 av mig. Ja, då får den 9 av 11 av mig då. Kom upp lite i alla fall. Ja. Mm. Nej, nu ska vi meka lite. Lenny hämtar mat. Så, kör vi på det. Så, nu har vi bytt batteri här på elektroniken och vi är redo igen. Så nu ska vi köra ut där vi var precis och fiska. Ja, inte riktigt samma spot, men där vi började dagen, där det åker vi. Och så hoppas vi att de stora är där. Eller ännu större. Mm. Ja, vi kör. För er som undrar varför jag har kepsen bak och fram på, så är det inte bara för att det är jävligt coolt, utan det är för att den blåser av annars. Mest för att det är coolt, men... Bra, Lenny! Gött! Kommer en stor borre! Den är så jäkla fin! Åh, vad gott det är att se dem! Det var ett bra tag sedan nu. Ja. Ja, det är adrenaline bug. Bam! Kan det vara en ny toppborre för dagen, tror jag? Ja, det ser riktigt lång ut. Det är bara för att man har vant sig vid de små nu. Ja. Jag har sett för många små sista tiden så känns de stora, jävligt stora. Men jag tror att den är säkert minst 47. Så, ska vi ta och mäta Lennys borre här så får vi se vad vi har för längd. Det ska bli jäkligt spännande faktiskt. Riktigt fin 47 till. Det är den tredje för dagen. Och var väldigt, väldigt nära på att nå 48-sträcket. Var det gött. Det är så fint. Ja. Riktigt bra. Bam! Oh! Tredje på 47 där. Det är, ja, men det är bra top 5 vi har här nu i sjön. Det var de vi kom hit för. Och vi är så glada att vi har fått dem.
Vi kämpar mot vind och väder och kämpar vi mot något annat? Nej, jag tror inte det. Nej, så det. Det är väder och vind. Så det går ändå. Vi slår den. Vi vinner. We are the winners. Bam! Vi kör vidare! Woo! Lätt. Okej, okay, en borre för mig till också. Det är kul. Inte så stor. Men det är en borre. Au, bites. Och det... Och det är Exxon Nedzone som gör det. Söt liten rackare. Gilla mask. Hopp. Ha det gott. Tack, tack. Ja. Jäklar vad den kom. Helt galen. Och så släppte den. Ja. Inte. Nej. Jag bara simmade med som fan antar jag. Okej. Okay. It's a pack. Ja. Kan bara... Kroka av den här. Väldigt snyggt. Oh ja. Tången. Det löste han själv. Smidigt. Yeah, helgärlen. Han var sugen. Riktigt snabb upp där. Han knappt träffar vattnet innan han dunkar på. Kör vi lite fiske på grund här. Grund, men ja. Vi stod här och fiskade innan med. Så. Det är egentligen den här djuphålan. Och så där jag har en liten upphöjning på 4 meter. Ish. Jämte den. Det är några stycken här innan i alla fall. Vi får se om vi kan ta någon mer. Och Lenny hade hugg. Och där har jag en fisk. Yeah. I got him. It's a small one. Okej, okay, ta det lugnt. Liten rackare på. Skiro. Tailspinner. Så, liten rackare. Ha det gott. Okej, okay, då har vi kommit in i land. Kvällsfiske. Det är inte våran grej. Men vi tar en liten öl på det och så ska vi betygsätta denna Polar Monkey Great Dane. Svart burk, passar bra nu när det är mörkt. Ja, pale lager. Vill du lyssna? Ja, det lät bra. Oh. Skumning, bra. Den är inte överdriven. Men man får lite... Det blåser mycket, jag känner inte ens doften. Den blåser väl iväg. Smaken då? Luktar det. Oj, den smakar lite mer än... Eller? Ja. Svårt. Ja, den var inte min favorit, men det är inget sådär jättefel på den. Ganska vanlig, känns den. Ja. 6 av 11. 7 av 10. Ja. Ja, nej, men vad fasen. Summering av dagen. Mycket bättre än igår. 3.47 i topp har vi tagit i båten här. Och en 45. 45. 2.43. Ja, och så några till av 40 i alla fall. Så det är helt klart godkänt. Ja. Nej, vad fasen. Ja, vi ska... Ja, vi hjälper en stund till. Men vi säger godnatt till er. Ja. Så ses vi imorgon igen. God natt. God morgon. Då var det tredje dagen här då. På vindarnas sjö. Det blåser. Ja, det gör det. Är de med? Kommer vi inte undan. Men det var ganska skönt. Frisk luft är det. Lite gott behövs. Kommit ut ur tältet här. Börjat packa ihop lite smått och lätt. Vi ska väl slänga ihop tält och
göra oss redo för att åka hem, men vi ska väl ta en liten fisketur innan det med. Men vi bara lägger allting här under tarpen så man är redo för att bara hämta det sen när det väl är dags. Så, och så göra lite frukost med. Det ska vi göra. Kanske bättre här bakom trädet. Så. Ja, vi får se. Det blir nog inte så mycket fiske idag dock. Men vi ska ge det ett litet försök. Ta en stor till, hade varit kul. Vi får se. Återkommer sen. Hej. Lenny har ju smält på en fin borre här tror jag. Ja. Visst är det det? Nice! Fan vad gött. Gött. Där satt den ju. Jag satt och knöt dropshot-tackel och så bara hör man jag har fått på big perch. And it's a big perch. It's a nice. Riktigt gött. Vi har ju kört ganska långt nu så här på morgonen då. Börjat vi, kolla, den är så fin. Oh yeah. Boom ja. Den är så riktigt fin ja. Det är en 45 till i alla fall minst. Ja, man ser ju här på huvudet om det syns på kameran mycket ja, loss och sånt. Ja. Gröna, tjena. Hej. Det går böka bland stenarna där, bland med kräfter och sånt. Ja, ja, men riktigt nice. Passen var fint. Skönt. Ja, det blir ett mått och foto och lite sånt så ska den få återgå sen. Första borren landad på sista dagen här av fiske. Så det är riktigt bra. Kan man ändå känna att det är lugnt att åka hem. Men vi ska fiska en stund till, gör vi. Dagens första för mig. Inget skryta om. Men det är rätt sort. Så. Det var bara det jag ville säga. Att det var en borre. Ja, äntligen. Äntligen. Det är nog inte så jävla stort ändå, men det är ju borre. Okej. Ja. Ja. Oj. Så ja, dubbeltrubbel där, släppte den från din. Nice. Bam, på adrenalinbög. Ja, jävla med löst de har. Ja, vadå? De två vi tog här då. Jag tog ju den största såklart, självklart. Adrenalinbag. Nej, jag skojar bara. Jag hade turen denna gången och på den som var lite större. Jag tror att den är precis under 40 där. Och den andra är lite mindre. Men vi kör en quick release på dem. Ja, bara. Ja, sådär. Det är fint. Bam, bam. Alltså det är inte så att det flyger upp abborre här idag heller. Det är hyfsat trögt. Men... Åh, kolla här. Coolt. Här har vi såna här stenar som de skiter ut. Från komprimerat kräftskal. De är lite coola. Jag kan ta en andra kom. Ja. Lite coolt här. Det är sån stenar som abborrarna... När de käkar mycket kräfta och sånt. Så är det väl från skal och grejer och sånt som pressas ihop. Kan smaka. Mm. Bör smaka kräfta. Tänker jag. Luktar nästan lite kräfta. Ja. Och abborrbajs. Amen. Men ja, så här är den riktiga kräftätare. Det är det. Okej, då var fisket över här för denna gången och ja, det hade absolut kunnat vara bättre men det hade kunnat vara mycket, mycket sämre. Vi är ändå nöjda med resultatet. Vi har ju fått ett gäng fina över 40. De toppat på 47 är de största vi har fått, tre stycken där. Okej, då kan vi, nu när vi ändå är färdiga med fisket här så kan vi bara visa vad det är som har varit bäst för oss idag. Jag kan börja då. Min bästa, jag har varit den här. Flapping Craw från Angler Choice och Adrenaline Bug, favorit, X-Zone och X-Zone Ned Zone, masken där. Denna färgen har varit bäst för mig då, i masken där. Ja, Lenny,
Du har ganska liknande grejer där. X-Zone är ju, det är ju heta grejer. Ja, det är ju det. Adrenaline Bug. Kommer inte ihåg färgen på den. Nej, fin färg. Riktigt fett. Och sen en X-Zone Ned Zone. Violet Secret. Ja. Den är riktigt het med. Så det är väl egentligen, ja, det är ju våra toppbeten då. Ja. Och de vi har kört med mest. För att det är de som har gett bäst. Ja. Ja. Mina Flapping Cross, de har tuggat sönder typ ett helt paket av dem nu. Kolla hem och beställa nytt. Ja. Och det är ju grejer som ni hittar på Borgbutiken. Så det är bara att in och handla lite. Mm, ja, de är faktiskt riktigt bra. Och det är som sagt speciellt X-Zone där. De har jag ju fiskat med sen jag tror att de kom på marknaden i Sverige. Skulle jag tro. Eller ja, första gången jag såg dem så köpte jag dem. Och varit stenheta sen dess. Så det är jäkligt nice grejer. Och när jag ändå håller på så är det ändå några som frågar vad man kör för utrustning. Och då kan jag gå igenom några spön som jag har haft med här idag då. Så ni som inte gillar sånt kan ju stänga av. Men till, ja, det är ju, jag använder det till vad som helst egentligen. Spinspö. Det är ABU massbit. Jag tror 5-20 eller någonting sånt gram. Med en ABU Revo MG Extreme. Ja, det är fin. Den kombo gillar jag som fasen. Ganska mjukt spö hela vägen. Ja. Skönt, drilla med. Perfekt att kasta med också. Sällan några problem med trassel eller någonting på det. Och sen till Ned. Då har jag ju köpt det här ABU Eon. Det är ju inte egentligen kanske, jag vet inte, det är väl finessfiskespö bara, så det är ju inte så här. Det här är ett Ned-spö. Men 50-15 gram gillar jag som bara den. En Shimano Vanford på det. 2500 rulle. Kan ha mindre också, men det har inte jag. Och det är ingen high gear på den. Annars har jag ganska mycket high gear på mina grejer överlag. Ja, mitt X-Pride, Shimano X-Pride har jag packat ihop här. Men det är väl egentligen mitt favorit all-round spö. Med en Shimano Sustain rulle 2500 high gear. Den är riktigt jäkla god. Det gillar jag. Sen har jag ju Jerk-spö med. Men jag har tyvärr inte haft något vidare bra fiske på det. Men det är riktigt läckert och det är ett Sixth Sense Lux spö heter det. Med en Shimano Metanium DC. Det är riktigt nice. Jag önskar bara att de var lite mer på hugget på jerkbaits. Men det har de. Ja, jag har tagit en på jerkbait här. Nu på denna resan, vilket inte är jättebra. Sen har vi väl kanske inte varit på, ja, vi har ju fiskat över de här grunden och sånt där. Jag har kört det lite grann. Men det är bara någon liten rackare som har gått på tyvärr. Så den får jag fiska med lite mer hemma igen av grunden där de är, borrarna. Och ja, det, vi tar det tackelsnacket. Det är så. Det är inte jätteteknikspecifika spön jag kör med. Utan det är ganska mycket allround. Flyttar runt lite då och då. Känner på dem och så. Det funkar fint. Shimano X-Pride. Kört mycket med Nedden och sånt innan. Jag köpte Nedspö 3 också. Ja, inte, det är väl inte optimalt egentligen då kanske. Eftersom det är lite högre kastvikt. Men det funkar alldeles utmärkt om man känner hugg och grejer ändå. Det är väldigt känsligt i alla fall. Det är skönt. Det gillar jag väldigt skarpt. Så det är. Men det, jag tror att vi avslutar där med det snacket. Och Och fy fan, en bumpy ride. Vilken jäkla tur vi har. Jag vet inte om det syns, men där borta är det jävligt svart. Och det närmar sig snabbt, så vi får se hur snabbt Lenny springer här upp till bilen och hämtar den. Får se om vi hinner bli duschade. Eller om vi hinner komma iväg innan det. Jag hoppas att vi hinner iväg. För det där ser inte alls trevligt ut. Så, nu ska jag hålla käft. Nu kan ni gå och stänga av. Ha det gött. Hej.